Så går vi fram till Emily där. Hej! Hej! Kom in! Tack! Vi ser att det finns mycket paket här redan, men vi har med oss lite grann här också. Här finns det paket. Välkomna! Tack! Nu har ni kommit till Stockholms Stadsmission och vår julklappsutlämning och insamling faktiskt. Hit kommer det privatpersoner och företag och lämnar alla de här paketen. Och det är ju sen då för att vi ska kunna dela ut det till barn. Och det är barn som har det lite tufft, som av olika anledningar inte kan köpa julklappar på egen hand. Så då har ni kommit hit med julklappar till dem. Mm. Det känns väl bra, eller hur? Hur många julklappar delar ni ut per år ungefär? Ja, i år så har vi som mål att dela ut lite drygt 8000 julklappar. 8000? Så det behövs mycket. Ja. Mm. Och så tycker du om att ge julklappar? Jag älskar att ge och jag älskar att få. Mm. Men då vet du ju också vad härligt det är att kunna ge en present som uppskattas. Ja. Och här är det några som ser riktigt mycket fram emot att få slå in. Ja. Eller hur? Och få klistra lite klistermärken. Men ni får hugga in här. Ja, vad roligt. Börja. Ja. Nu så. Man kommer ju in i själva jultänket. Oj, en pepparkaka. Mamma. Ja, vad fina de var. Estelle, ja? Vilka tror du får ditt paket till exempel som med pärlorna där och armbandet? Jag vet inte. Jag tror att det kan vara liksom vem som helst. Ja, kanske en pysseltjej precis som du. Ja, vem vet? Ska vi slå in Pippi tillsammans? Mm, inte Pippis flätor bara. Vilken besvikelse man får en Pippi så det finns inga flätor på henne. Bra. Den här var på Pippi. Ja, den kan vi sätta på Pippi. Jag ska bara fixa ett papper som har gått sönder. Vet du att han heter Dubbe? Lilla gubben. God jul och gott nytt år!